Ja, nu kommer en annan historia. 1949 gjorde jag en seglats på Stilla havet, som var en aning vågat jag förstått, men förstod jag inte riktigt då. Jag bestämde mig för att hyra en båt och fara ut till Robinson Crusoes öar, Juan Fernandez-öarna som ligger utanför Valparaiso. Ni skulle leva på fiskahummer hade jag tänkt, som skulle betala resan. Hyrde båt med 12 man. Vi var 13 ombord. Det är ju väldigt trivsamt. Men det var tyvärr fel ända på året. Det var en tid då vårstormarna sätter in och det var ju lite galet det hela. Båten visade sig också vara rätt dålig. Kölen var avsågad för att den skulle kunna fiska på grunt vatten och det var ju inte speciellt lämpligt. Året var 1950. Och inte 49 som jag förutsåg. Här är vi på väg ut till båten. Det var ju inte höststormar vi råkade ut för utan vårstormar. Vi är på andra sidan jordklotet. Här rastade vi ombord diverse förnödenheter som skulle säljas på Juan Fernandez-öarna. Där har vi Archimedes-motorer i trälådor. Och apelsinträd som vi hade med i livbåtarna för säkerhets skull, som skulle bli svåra att använda. Och de skulle planteras där ute, för där är det tropiskt klimat på grund av att den kalla Humboldtströmmen inte når dit ut. I Valparaiso där resan utgår är det ganska kallt. Särskilt i vattnet där är det aldrig mer än 16 grader. Lastade på en propell massa öl som synes. Båten heter Inoa. Det här är en seglats som påminner om Onedinlinjen. Ungefär. Det fanns inga moderna bekvämligheter. Det fanns en radio som jag fick att fungera. En hjälpmotor som jag aldrig gick, den var sprucken. Allt det som på 1800-talet. Vi hade kalvar med som vi slaktade för att få mat. Konserver fanns ju inte. Ja, det blev rätt äventyrligt det hela. Jag hade trott att resan skulle ta 3 veckor, men det blev istället en och en halv månad på grund av de svåra vårstormarna. Men nu kom vi fram här till Robinson Crusoes öar, där han ju faktiskt bodde. Den gubbe som hette Alexander Selkirk och var en akterseglad pirat som blev kvarlämnad där. Här är guvernören för ön. Diverse fiskebåtar. Att de köpte Archimedes-motorer och ingenting annat berodde inte på att de tyckte motorerna var bättre, utan därför att lådorna var bättre. De använde nämligen trät. Så där är ju Archimedes. De använde trät för att bygga grejer till båtar och så vidare, för det var så fint trä i lådorna. Det var deras val av båtmotorer. Det var alltså vårt svenska trä de ville åt. Ja, här är lite ålderdomligt med oxar och så. Här bodde nu 300 människor. På Alexander Kerkis tid var det bara han. Någon fred har aldrig funnits, han är uppfunnen av Dafoe. Här är fiskartyper. Franskäpplingar. Duktiga. Här är en tjontapalm, den sista de har kvar. Den har jag en käpp gjord av den sortens palm. Just från den här ön. Den är killen som satt och vaktade palmen. Det ger ett mycket hårt virke. Ja, här kommer jag själv och går till Robinson Crusoes grotta. Där man faktiskt kunde se att han har suttit höger i väggarna. Alexander Selkirk alltså. Där har jag med mig
världspressen. Som alla kan se, läser Söderhamnstidningen för att se vad som har hänt. Jag hade med mig en bunt sådana, som jag fick sådana till Santiago ungefär en gång i månaden i en bunt. Sen försökte jag gå upp till Selkirks lookout. Engelsmännen är ju sportliga av sig, så de hade satt upp en minnesplatta av honom 1000 meter upp. Man fick klättra. Det var en förfärlig klättring ända upp till toppen för att se på den här minnesplattan. Där det står att han akterseglades 1704 eller något sånt där, tror jag det var. Levde där i 4 år och 4 månader. Levde på jätte bland annat, och de finns ju kvar. Här är utsikt åt andra hållet. Till en som heter längre ut, Massa Poera. Jag kom ju upp på toppen till slut, men det var en förfärligt klättrande. Och där uppe var en kopparplatta till minne av honom då. Också ett ställe att placera den på. Där är minnesplattan. Där det står att han så småningom upptäcktes av en fregatt. Kom hem och blev befordrad till löjtnant i kungens flotta. Numera går det turistbåtar dit. Sådana här stora lyxångare. Som kanske rent har gjort en hiss upp till kopparplattan, vad vet jag. Nu skulle vi fiska, var meningen. Fiska hummer. Så vi skulle kunna betala resan med. Här är en albatross. Black Broad albatross heter den på engelska. Det behöver betyda svart ögonbrynta albatrossen på svenska. Den är inte så stor som den där vita berömda Wandering albatross. Svårt att lyfta har de. Det här fick vi en förfärlig massa småhaj. De användes faktiskt, man gjorde olja av levern som användes i lampor. Och levern upptar ju 1/7 av vikten eller något sådant. Och det är ju inte så lite. Vi fick många såna där. Här drar de upp båtarna på land, därför kommer sådana vågor på natten eller storm som kan åka i sjön annars. Eller försvinna för dem. Ja, här är jag uppe i toppen och leker. Skulle väl se om jag kunde klättra i linor, och det har jag alltid varit bra på, så det var väl inget svårt. Ja, nu lämnar vi nog ön, tror jag. Det är dimmigt. Ja, det gjorde vi. Vi fick ingen hummer där, så vi var tvungna att försöka något annat. Här tar vi solhöjden med sextant för att veta var vi är någonstans. Det var inga moderna Lorraine eller något sånt för att veta med positionsbestämningar, utan det gick till som 1800-talet. Man sömmar segel, lagar dem. Slaktar kalven för att äta den. Navigationen var ju en aning problem, men det gick. Det var jag som skulle navigera, och jag hade ju inte mycket erfarenhet. Det var Söderhamns skärgård egentligen. Men det går ju likadant till, fast större. Ja, det fanns en handbok på båten. På spanska, som jag inte var så hemskt bra på då. Det gungar lite lagom. Vädret är fortfarande hyggligt. Vi åker till några öar som ligger 300 sjömil längre norrut utanför Chile. Det är 2 små öar som står upp som små stubbar i vattnet. Ja, små är de inte, men som stubbar i vattnet.
hemskt svåra att klättra upp på. Här tittar jag i en kikare. Och där hänger en skinnlagd albatross. Som jag skulle stoppa upp. Jag hade nämligen en del uppdrag av Chiles zoologiska station. För att studera fågellivet. Eftersom ingen vetenskapsman hade varit där sedan professor Skottsberg var där 1921. Se sulan här. Hur den dyker. En grotta under ön. Som vi får in i. Och det var rätt så intressant. För att det var förfärligt mycket småfiskar där. Och bläckfiskar och andra roligheter. Här är en krabba. Och många sådana. De nyps ju så jag hade skinnhandskar på när vi lekte med dem. Här har jag en massa småfisk i vattnet som jag filmar. Jag har en Siemens 16 mm kamera med avståndsinställning så det är jättebra. Här är en gosse som heter Reyes som håller på och leker med någon sjöstjärna. Och här är en hummer, de som vi var ute efter egentligen. Langost heter de väl egentligen, såna där utan klor. Här är en bläckfisk, liten. De lever i stort på hummer, väldigt mycket. De klättrar också på väggar eller berget ovanför vattnet. Men går nog i när vi kommer. De simmar ju enligt jetprincipen. Så blir de röda när de blir arga eller skrämda. Petar ju på dem så blir de röda. En grej nådde i sitt bo, en sorts tropisk tärna. Här skulle vi land på den där ön och det var ett elände. Man fick hoppa i land. Bränningarna var ju höga. Och sen veden som ramlade i för då var man borta. Och så klättrade på världens sämsta bergart. Bara se här hur det rasar när man klättrar om stenarna. Så det var väl rena turen. Jag och en gosse till tog tre. Två gossar till tog oss upp där. Det var ju fruktansvärt svårt och naturligtvis ganska livsfarligt. För att ön var som sagt var brant på alla ställen. Fåglarna hade ju aldrig sett folk förr så de var ju inte dugg rädda. De kunde man faktiskt ta med handen när de låg där på bot. De flyttade inte på sig men de hade aldrig sett människor. Här är en liten stormfågel. Ja, fåglarna var orädda. Som synes man kunde ta på dem utan att... Och brydde sig om det, de hade aldrig sett folk för. Här gör vi mätningar på en fågel, en petrell. Och nu ska vi ut och lägga hummerburar. Det är ungefär som att fiska kräftor fast större. Djupet är större. Burarna är större. Och humrarna eller augusterna är större. De största vägde omkring 7 kilo. Burarna ska i. Vi får se hur det går. Observera motorns placering. Utombordsmotorn inombords för säkerhets skull. Båten öses.
Här ska vi ta upp lite torsk som vi använder som agn. Där kom en haj och snöt här åt den här torskarna. Vi försökte harponera den, men här pulen var för slö, så det gick inte. Hajens skinn var starkt. Vi försökte sedan med krok och poppen i båten. Jag fick den på kroken, men den var för stor, så den rymdes inte båten. Det var längre än båten, så det var bara jobb. Torskfiskarna vägde upp till 60 kilo styck. Här har vi dragit upp en bur nu. Det är hummer i den. Och så bläckfiskar som har gått i för att försöka äta upp hummern. De kan nämligen slita isär en sån där hummer på mitten. Och sen kommer de åt köttet. Bläckfiskarna går ju också att äta. Jag vill inte äta dem. De smakar som tuggummi, men de gjorde det i alla fall. Vi fiskade faktiskt 2000 sådana där humrar. Båten var specialbyggd för det, så att det gick att förvara dem levande tills vi kom hem. Här kastade jag med spinnspö. Och får en muräna. Det är en muräna som jag har fått. Den är giftig. Och bits, som ni ser, ganska ordentligt. Man får vara försiktig med den. Det är en sorts ål. Tandål. Det här är en torsk på 60 kilo som är bra att ha som agn. Och här får jag en vidriola, en väldigt fin sportfisk. Det är någon sorts plattare fisk. Ja, det fanns så mycket som helst. Nu är vi på väg hem. Delfinerna tumlar kring bodsprötet. Vi trodde vi skulle hem, men det tog 3 veckor till på grund av fruktansvärt hårt väder. Så det var bara att slänga i drivankare och hoppas på det bästa. Skeppshunden trodde vi skulle få komma hem också, vilket vi inte gjorde. Här är en bild i Santiago-tidningen. Det var en schweizare som hyrde den här båten ett år efteråt. Och då gick den under med man och allt. Det var tur man inte var med den gången, eller hur man nu ska se det, eller hyrt den gången. Galet var det naturligtvis. Det hela båten var inte gjord för sånt där. Ja, de sista 3 veckorna fick jag svälta. Jag hade ju ingen mat så det räckte heller, och det var inte så jävla livat. Däremot så sålde vi hummern för $1 styck till Argentina, och det betalade ju faktiskt resan.